Välkomna till ett nytt schackhistoriskt reportage här i Mitt i Schack. Vi har ju tidigare berättat om besöket på Museum Gustavianum i Uppsala där vi tittade på det märkliga konstskåpet som skänktes av staden Augsburg till Gustav II Adolf 1632. Ja, där fanns ju ett tidstypiskt kombinerat schack- och brädspel. Och att några av de fina schackpjäserna är lite skadade numera, ja, det tror man beror på att drottning Kristina lekte med dem som liten. En person som är nära förknippad med den svenska storhetstiden på 1600-talet är Carl Gustaf Wrangel, som bland annat övertog befälet över de svenska trupperna i 30-åriga kriget 1646 och lät bygga det Wrangelska palatset på Riddarholmen i Stockholm. Och inte minst Skokloster som vi har bakom oss här och där vi befinner oss idag. Ja, vi har också spårat upp en koppling mellan Wrangel och schack och speciellt mellan hans roll i ett sjöslag och ett mycket speciellt schackspel. Men för att utreda den saken närmare så har vi även idag bestämt träff med en expert. Så låt oss först gå in i slottet för att se om vi hittar honom. Vi befinner oss nu inne i slottet och står i den gång eller omgång som det kallades på den tiden. Vi har tagit oss upp till korridoren där vi kan gå in i Wrangels eget förmak som det brukar kallas. Så låt oss gå in och se hur det ser ut. Välkommen till Skokloster slott. Jag heter Bengt Kylsberg och jag är inte nämnt här och ansvarar för stora delar av samlingarna förutom böckerna och de textila samlingarna. Ja, stort tack för att du ville ta emot oss och ge Mitt i Schacks tittare en chans att få lära känna lite om ett spännande stycke svensk 1600-tals historia med schackanknytning också. Till att börja med så kanske du skulle vilja berätta lite om personen Carl Gustaf Wrangel och hur det kom sig att han lät bygga det här slottet som vi befinner oss i. Carl Gustaf Wrangels pappa hette Hermann Wrangel och kom från Estland till Skokloster som han fick som gåva redan 1611. Han gifte sig med Margareta Grip som ju är en av de svenska stormannaätterna från medeltiden. Och 1613 så föddes deras första son och det är honom som vi ser på porträttet här. Och han kom att bli en av de, säg, halvdussinet mäktigaste personerna vid 1600-talets mitt här. Med en mängd olika titlar. Han är bland annat riksamiral, han är ledare för den svenska armén och överbefälhavare från 1640-talets slut fram till Westfalska freden. Och han låter uppföra Skokloster slott som ett stamsäte för den grevliga ätten Wrangel som han hade grundat. Han blir utnämnd av drottning Kristina till greve 1651. Så att han är riktigt på sin makts absoluta höjdpunkt på det här porträttet också. När man tittar sig runt i det här rummet så är det ju knappast någon tvekan om att det här är Wrangels egen domän. Och att det tillhör en mycket rik och mäktig person. Ja, vi befinner oss ju också, som du nämnde Bengt, framför det här pampiga porträttet av slottsherren själv. Men du kanske också skulle vilja nämna lite mer om det här gemaket, vad som finns här och sedan ta oss in till grannrummet. Ja, det här är grevens förmak och det är ett utav de rum som finns i hans våning här, om totalt 9 rum. Här har man också hängt in porträtt utav både honom själv men också hustrun som vi kommer att se på porträttet här och 6 utav deras barn. Och här finns dessutom både Carl Gustaf Wrangel som ung pojke och hans enda helbror Johan Maurit som är 1 år yngre.
Ja, Carl Gustav Wrangel var ju en man som var intresserad av allehanda kulturyttringar som var aktuella på 1600-talet. Han samlade böcker, något som vi återkommer till lite senare. Och han ägnade sig åt det moderna sysslan svarvning. Och inte så oväntat så var han också intresserad av bredspel och schack. Ja, vi kan börja med att ta en titt på det här kombinerade schack- och bredspelet. Vad kan vi säga om det? Ja, det är det största brädspelet som vi har här på slottet. Och det är kanske också det som är enklast i sitt utförande. Men samtidigt är det så typiskt med att vi har schacket på ena sidan. Sen fäller man upp det och då finns det brädspelet där. Och sen är det ofta på baksidan en bild, ett motiv av något slag. Och vi kanske ska öppna det här brädspelet och titta på hur det ser ut inuti. I museisammanhang så använder man ju alltid vita vantar för att minska framtida vårdproblem. Så att jag ska sätta på mig sådana. Innan vi öppnade så tänkte jag, kan vi säga någonting om först datering och när det vad det är gjort av för material? Dateringen är ungefär som de andra vi har här, alltså omkring 1640. Skulle jag tro att det är. Det är elfenben och ebenholts. Det är ganska vanligt att man använder de två materialen. Sen så är det jacaranda och det är olika typer av träslag. Ofta har man ett blindträ utav furu, kanske gran, som man har limmat på faneret. Det här är ganska tungt också. Sen kan man, som vi kommer att se inuti, så kan man också använda buxbom till exempel för att göra de här spelmarkerna med. Och sen är det då förgyllda gångjärn och beslag. Så att det är ju ett oerhört påkostat arbete i alla fall. Det här var ingenting som fanns i stugorna hos gemene man i alla fall, utan det här var någonting som var reserverat för de högre samhällsstånden. Ja, nu rör vi oss i elitskiktet i landet och Europa. Men om jag fäller upp det här så ska vi se hur det ser ut. Det här är rejält stort och tungt. Du ser här att det är elfenben, ebenholts och det ser ut att vara ek i det här också. Det är ganska tungt när man lyfter det. Med spelmarkerna och sen är det två stycken horn för att ha tärningar i naturligtvis. Och här finns också tärningarna kvar. Vilket är ju oerhört ovanligt att de är. Men spelen här har ju inköpts, de har varit här i slottet i 350 år ungefär. Och man har varit oerhört aktsam om alla föremål i slottet. Så att, och från 1701 har ingenting fått tagits härifrån. Man kan väl förmoda att det var just så här det såg ut och i det här skicket som det har befunnit sig ungefär hela tiden. Så att schackpjäser har nog aldrig funnits till det här spelet. Nej, det har det inte. Även om det typiska ju var att man gjorde ett schackbräde också i kombination med det här. Då. Det som jag tycker är ganska elegant i det här också, det är att sidorna, sargerna i brädspelet är ju konkava. Så att du ser att det är fint ingröpt där. Och det är gjort med fin intarsia i bordena. Geometriska former i det här fallet och här även då de svarta och vita fälten för brädspelet. Bengt, du tipsade mig om en artikel i museiårsboken från Kulturen i Lund från 1975. Och i den så omnämns förekomsten av bredspel i Sverige på 1600-talet och speciellt hos prästerskapet och på slotten. Artikelförfattaren Jan Gerber ger där ett citat från en skrift från 1600-talets början av Laurentius Paulinus Gotus. Brädspel är ett riktigt prästgårdsnöje, säger han där. I Gerbers artikel om brädspel i den här årsboken återges också den här bilden ur Olaus Magnus bok från 1555 om de nordiska folkens historia. Där en man och en kvinna ägnar sig åt brädspel. I bakgrunden i den här bilden så ses faktiskt också något som troligen är ett schackbräde. Om brädspel var flitigt förekommande i Sverige under 1600-talet så är intrycket från de flesta källor att schackspel var betydligt mer sällsynt.
Och det är kanske signifikativt att det spel vi just tittat på här saknar schackpjäser. Vilket också är fallet med nästa spel som har en mycket intressant historia. Ja, det här med bredspel, ja, och att det förekommer som på Olaus Magnus bild. Kan vi säga någonting mer om vad det hade för roll i en mänsklig tillvaro? Ja, Olaus Magnus nämner ju också att en kvinna som ska till och gifta sig bör spela brädspel med sitt tilltänkte. För att brädspelet avslöjade mannens innersta väsen. Alltså om han skulle bli en trogen äkta make, om han skulle vara generös mot henne eller så. Så att jag vet inte om det stämmer. Jag har aldrig spelat brädspel, men det kanske gör det. Möjligen, möjligen. Även om det vi är mest koncentrerade på är schack. Men det tidigare spelet vi tittade på saknade ju schackpjäser, och det som vi har framför oss nu, det saknar också schackpjäser, men det har en mycket intressant bild på framsidan, en reliefbild. Så vad kan vi säga om det här? Det här spelet är ju gjort för att skänkas till Carl Gustav Wrangel. Och det är prytt med det stora sjöslaget som gick av stapeln den 13 oktober 1644. Och kallas sjöslaget Femerbält, alltså mellan Rödby och Puttgarden idag. Då den svenska flottan under befäl av Carl Gustav Wrangel lyckades med framförallt vindarnas hjälp krossa den danska flottan. 98% av den danska flottan förintades, inte utav de svenska kanonerna som svenskarna ville ge vid handen, utan det var vinden som gjorde att de danska skeppen... Å andra sidan är det ju alltid vinnaren som skriver i historien. Ja, det är sant. Man ska alltid ta åt sig äran om man kan. Men det här sjöslaget var ju avgörande för Sveriges möjlighet också att dominera de danska farvattnen. Så det var oerhört viktigt. Och det ledde ju sen fram till freden i Bremsebro 1645. Det förevigades ju av Willem van der Velde och i stora laveringar som eventuellt skulle ligga till bakgrund för en tapetsvit, alltså vävda bilder. Men vi vet att de kom till användning för det här brädspelet, som då är tillverkat i staden Eger i Böhmen, eller Cheb som det heter idag i dagens Tjeckien. Och här ser vi ett avgörande skede i det här sjöslaget. Och det står också när det är frågan om att sjöslaget mellan danskarna och svenskarna 1644 med den danska vapnet här och det svenska riksvapnet här. Uppenbarligen så var det här en stil på schackspel och brädspel som man tillverkade i Eger som man gjorde flera andra liknande. Och nu råkade jag faktiskt just ha varit i Chicago på Arts Institute och fick där se ett spel som var väldigt likt det här i stilen och med en liknande relief och förmodligen tillverkat ungefär i alla fall i samma tid, plus minus några tiotal år förmodligen. Och den här tekniken, vad vi kallar då för relief intarsia, är utmärkande för staden Eger. Vi kanske ska titta på den möbel som finns här bakom också, som ju är tillverkat i samma stad. Och här ser vi just tekniken. Och om jag öppnar dörrarna här så kan vi se att det är en fantastisk bildvärld som möter oss. Och sen kan man fortsätta in i det här skåpet undan för undan genom att öppna dörrarna på det här sättet. Ja, även det här påminner ju om konstskåpet på Museum Gustav Janum i Uppsala, och det är väl lite grann en tidstypisk stil. Det fanns ett antal olika
såna här skåp som tillverkades åtminstone neråt Sydeuropa eller neråt södra Tyskland och i den regionen i alla fall. Det är den mest statusbemängda möbeltypen som görs vid mitten av 1600-talet, alltså kabinettskåp. Men ska vi öppna det här tycker du? Absolut, vi är nyfikna på att se hur det ser ut. Det är ju fantastiskt, vi kan fälla upp det på det här sättet. Och här fortsätter ju intarsiarbetena med akterkastell utav skepp och sjövidunder. Sådana som man just kan se på Olaus Magnus, hans illustrationer i historien om de nordiska folken. Och titta här på pjäserna också, om jag håller upp en. Med olika motiv ifrån sjöstrider, men också djur av olika slag. Man kan väl notera just att det här, de akterskeppen som är avbildade här och sjövidundren, de utgör ju då element i bredspelet, eller backgammon som det kallas nu för tiden på amerikanska i alla fall. Ja. Och sen om man vänder det en gång till, då kommer själva schackbrädet fram. Ja, det ska vi strax göra, men då ska vi få flytta brickorna först. Kan vi säga någonting mer annars om, ja, tillverkningsdatum är då ganska väl fastställt efter sjöslaget. Precis. Jag skulle kunna tänka mig att det här är någonting man kanske gör då på hösten, vintern 44-45. Så att 1645 bör det ha kommit till i Wrangels ägo. Ja, och det är tillverkat i träslag som vi kan... Ja, det här är... De där hopplisterna som finns här skulle jag tro, det är ebenholts. Det här är svärtat trä. Och sen är kanske det är lövträ som man har här i botten. Så att det är som alltid en mängd olika träslag. Och det aktualiserar ju också deras oerhörda förmåga med att... ta träd vid rätt tillfälle, limmer och såna här saker. Ja, vi kanske ska ta och försöka flytta brickorna, se om vi kan också ta en titt på den del som vi oftast är intresserade av, schacksidan. Men som sagt, det är väl signifikativt att det inte till det här spelet heller då fanns schackpjäser. Nej. Och det är möjligt att schackpjäserna var ju säkert mycket dyrare att köpa in än själva brädet. Och att man kunde specialbeställa sina egna eller hade dem för olika typer av bräden. Ja, men då ska vi ta och försöka först titta på schacksidan av det här spelet och sen övergå till det sista spelet som faktiskt har fina schackpjäser och var i Wrangels ego också. Ja, vi befinner oss fortfarande i Wrangels förmak, men nu har vi flyttat oss till en position framför den pampiga öppna spisen. Och vad kan vi säga om den, Bengt? Ja, här på slottet så finns det ju ett stort antal spisar av det här slaget. De är skurna i trä och har franska förebilder. Men det som är typiskt för Wrangel, som vi ser det överallt, titta här, CGW, Carl Gustav Wrangel, inskrivet i en stor lagerkrans, palmkvistar, alltså fredssymboler och vapen. Alltså Wrangel ansåg, och liksom hela den svenska högadeln, att genom att föra krig så kunde man vinna evig ryktbarhet. Och vi har ju det också i adelns ordspråk, eller riddarhuset. Där står det ju arte et marte. Och högst upp på spisen så låter Wrangel en utav Ovidius bilder komma till tals. Alltså den romerska författaren omkring Kristi födelse. Ovidius metamorfoser, en av världshistoriens mest lästa böcker. Och här ser vi just när Apollon får tag i Daphne och hon förvandlas till ett lagerträd. Därav lagen som Apollons symbol. Ja.
Och framför den här öppna spisen, framför oss på bordet här, står det tredje spelet, det sista som vi kommer att visa här från Skokloster. Och schack var ju som sagt ett sällsynt spel och det fanns ändå en förekomst på slott och herresäten. Och till det här spelet så finns det bevarat då en väldigt fin uppsättning pjäser. Så vad vet vi om det här spelet, om datering och annat? Det ser lite annorlunda ut jämfört med de tidigare. Det här är ju betydligt nättare och det är helt och hållet fanerat av elfenben. Och det är, bara, det är ju en lyxprodukt. Dessutom så har vi oerhört vacker blombord här med lökväxter. Och det här är ju typiskt för 1630, 40-tal, 50-talet också. Men lökväxterna, vi känner ju till börskraschen i Amsterdam med tulipomanian och så vidare. Sen är det förgylld mässing istället för de svarta fälten som vi ser. Även här finns det ju brädspel när man fäller upp det. Men det här är i särklass det mest exklusiva som vi har här. Och ett av de mest exklusiva schacken jag någonsin har sett. Och titta på pjäserna också, de är ju utsökta. Det som kanske väcker uppmärksamhet är ju den röda hästen. Och att de är vita båda två. Men de här har varit röda, men färgen har försvunnit under århundradena. Så var också hästen, den var försvunnen till på 1960-talet och den hittades under golvplankorna när man restaurerade slottet efter statens övertagande. Så att den har bevarat sin originalfärg. Så originalfärgen finns på den enstaka röda hästen här, och man kan ju ana med de övriga att det har funnits en röd färg som har bleknat med åren då också. Materialet antar jag är elfenben, ja, det är det. På pjäserna här, och tittar man nära så ser man ju också att de är oerhört detaljerat skurna i sin utformning. De är säkert svärvade från början och sen har man detaljskurit vissa delar. Här i tornen kan man ju tänka sig att man har haft en dobb till svarvet till exempel. Ja, vet vi någonting om att det har använts, åtminstone är kung den röda, för detta röda kungen, något skadad i toppen här, så man kan ana ett visst, en viss användning av dem i alla fall. De har varit framme åtminstone och blekts med åren då. Vi har ju ingen person som vi direkt kan föra har använt det här, men säkert är det använt. Det är ju lockande även för dig och mig idag, kan jag tänka mig, att vi skulle sätta oss ner här och använda pjäserna och spela med det här. Så att det har man säkert gjort. Och vi har försökt att rota lite grann i historien och se om Wrangel verkligen hade några schackkunskaper, och vi ska väl återkomma just till den saken lite senare. Om ändå inte, det finns tecken som tyder på att han var intresserad och läste om schack, så att möjligen så har han också använt det här fina spelet. Ja, Bengt, har vi någon mer kommentar om det här just nu? Nej, jag tror att det här är ganska bra, och om vi tittar då lite detalj på pjäserna och njuter av hur fint skurna de är. Ja, med det så får vi avsluta här från Skokloster idag, och vi får rikta ett mycket stort tack till dig, Bengt, som har tagit emot oss och gett Mitt i Schacks tittare en chans att få se den här biten av 1600-tals historia i Sverige och se att schack finns som en anknytning även där.